frågande innan jag ser något. Jag startar OBS-en. Ja, vem är det som ska göra introt? Det är du. You ready? Jag tänkte bara vara i samma avsnitt, men det är ju part 2, så det är där inte. Ja, men ja, del 1 utav 1 av 2. Ja. Ja, nu startar jag. Mhm. Ja, hej och välkomna. Vad är det? Här. Ja, hej och välkomna till Far Cry 6 del 1. It's time to get to work. Del no, part 1, del 1 av nej, 2 av 2. Varför det bra komma till co-op. Läget i del 2 tycker vi. Och det är väl roligt för er att se det där en hur? Ja. Kan skriva kommentarer där. Så vi ser hur länge det tar bara. Ja. Ja, ja vi börjar. Ja, vi ska vi prata med henne. Först ska vi prata med henne. Så, ja, 1, 2, 3. I attacked this artifact. Se till när du innan du klickar på accept och track. He helped me build Libertad from the dirt. Han är för fast. Kan jag spy master from the precast days. Can build an ICBM from a goddamn ice cube tray. Pulled off ops for us been looking at po prata med henne. The CIA and Mossad for fun. Juan is my mentor. Eller pratar du med klaren då? Ja, men jag ska klicka på acceptera och tracka. Efter. Ja. Castillo soldados would love nothing more than accept and track. Double agent. Like Cortez. Ja, ett, två, I need him tre. Back. Get down to that village and bring me Cortez. Ja, ja. For your sake, he's sober. Okej, okay, då ska vi ditåt, ja. Oh, vapen! Rifle! Pistol! Clara säger att det är att dricka efter baret, okej. Okay. Pratar vår kontaktperson. Gå ner här! Pause the earpiece, can you hear me okay? Loud and clear. The spy shit works, Clara. I'll give you that. Bien. Keep your gun holstered if you want to stay in trouble. Especially in areas with a lot of soldados. Si, I got it. A smart guerrilla picks their battles. Suerte. Kläder! Yoshi! Holster your weapon to keep low profile. LB to hold weapon wheel. So to close with steel to draw attention. Quickly draw holster, okay. Så LB för holster vapnet. Join Libertad. Woho, prima. Baren. Dina blommor. Du med. Why are you doing this? Papers. I don't have them on me, senora. No papers. That's a serious offense. Disculpa. I must have left them at home. I'm going to have to report you. No. Por favor, senora. What? I... Hola. Ja, jag räddade dig, så var glad. Säg tack åtminstone. Va? Hold stay in your waypoint. Drop the body. In i vatten då. Hola. Ja, alla på det med. Va? Vad säger du? Vad säger Ola? Au! Nej! Fuuuuh! Fuck you! Shit! Du, jag vet inte vad du säger, men okej? Nej. Det är så när de bara skjuter på mig utan anledning. Säg mig. I see you! Ja, jag ser dig också, Marcus! Bonk! Se här. Vad ska jag göra? Clara säger att he's probably drinking at the bar. Så där, hon är baren.
Någonstans i här området, ja. Nu tar vi en bild. Jag vill att jag kan bara skjuta hur som helst och inga... Bara tre vakter här, okej. Tror att det skulle vara fler i en stad med. Men så är det. Hej. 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 Säg tack åtminstone när jag... Ja, Marcus, han säger inte tack. Tack för vadå? Ja, för jag räddade dig, säger vi. Colombia. Fan, är du... Är, var du inte framme i staden? That looks like a one. Jo, jag räddat! Jag sköt en kille, och så nu är det video. Ja, jag med. Never ends. Today we drink in the worst fucking cantina in Yara. Or is it Colombia? Kirat, Chechnya. Colombia, som jag kan säga. Guapo. Leave the bottle. Oj, en krokodil! Guapo! Nej. Guapo, you listen. Rule 16. Det är bättre att du tar hand om krokodiler. Det är nog bättre du i din hand. War, another cantina. Din hand. Another ugly bartender. Juan Cortez? What do you think gave it away, Wapo? Ja, Marcus Cocodillo. This is in a fucking zoo, abuelo. Clara sent me to find you. Si. I learned long ago never to doubt her. You will too. Hey, I know you. Don't think so. Yeah, I know you. It's like I'm looking at a mirror, Wapo. What are you talking about? Size, guerrilla. I'm glad I'm hot. You convince yourself you're a hero, but you wake up a junkie, just like Juan Cortez. This is a fucking waste of time. Not anymore. Can you whistle? What? Nah, you can't whistle. Coño! Alla fingrar! Och det är hans ned instövel. You fucking... You're worth more dead anyway. What's going on? What the fuck? See, Guapo is in love with you. And I ruined the only copy of my book. Bueno, mis socios, vámonos. Once again, we have outstayed our welcome. It doesn't happen, huh? Okej, jag kör hela gruppen till Gauti Soldiers. Skjut, Marcus! Jag skjuter! Ja, men du säger ingenting ju! Du säger ingenting, det bara... Skjut inte! Nej, skjut inte, skjut inte krokodilen. Nej, jag vet. Han är aldrig färdig. Fight and roll, Wapo! Fight and roll! Hur kan det vara så? Repinga! Nej. But I'm not that drunk. Right behind you, old man. Ja, Marcus är alltid full, jag vet. Tack! Han sa ju det. Nej. Ja. Finns det mer kul här? Wapo wants to be your friend. Or maybe he just needs to take a dump. Only one way to find out. Papa! Ja, visst. Wapo! Nej, krokodilvännen är med oss. Juhu! Wapo! Be your friend! Take a dump! You handled a gun before. What's your name? Danny. So Clara says you're a legend. Wapo! Amigo! Ja, jag är med dig! Jag går upp och är med dig! Nej, vissla på krokodilen, Marcus. But Juan Cortez, he breaks fucking countries. Hold up! New plan, Danny. Vamos! The plan is to go back to Clara's camp. Where the hell are we going now? Mot en kamp, ja. Det är bara soldater.
See that smoke? That means the watchtower just got a supply drop with some of the rarest materials you'll find in Yara. Now, at least you're here to help, Wapo. Vad händer här? Put the weapon down. Now, put your weapon down. Woo! Woohoo! Woohoo! Pistol upp och ram, ammo, rap. Eller rap. Rapsolja som jag kan se. Ja. And the supply drops. What the hell are you going to do with this one? No idea. Shit for one. This is more like it. And then fasiken. Now hurry up already. We need to get back to Clara's camp. That's what I've been saying. Un mensaje especial para Yara del presidente Castillo. Presidente Castillo. Okay, we got more than enough. Let's get the fuck out of here. No. Stick here, bro. So what's with all this junk? You building something? Patience, Danny. Rule number 8. A guerrilla knows how to wait. Like a spider or a serial killer. Nej, men vad fan, vi kan get this godforsaken hellhole. I was on a rough day. We didn't get far. Hey. Yeah. And I came here on a chopper in our baby invasion of Santuario. Shot straight out of the goddamn sky. No, I mean, what's your story? Orphanage in Esperanza. Then the military. I'm no guerrilla. Ah! Helping Clara out until she gets me off this island. Rule 20. Once a guerrilla, always a guerrilla. Enough with that shit. Too late. The horse is out of the barn and now the fucking cocaine is all over the kids, Danny. There is no other option. America is my option. Of course. And you think Americans want your Yaran blood? The American dream is for Americans, Danny. You don't quit, do you? Nope. Wapo hates quitters. Coño. Coño. You two are so close. Why is he following me? Wapo goes with those who need him most. Like those therapy dogs. If you're threatened from enemies, then trust Wapo with your life. Yeah. Not sure I'm there yet. You got time. You said your chopper was shut down in the invasion. Så vad ska jag så jag kan fly you to the young. Jag har öppnat den. Jag get the main mic så du ska. En super ammo bond. Now it's time for Juan Cortez to show you how to make something out of nothing. Did I ever tell you rule number 9? Just near use the right tool. Såna härna så ska vi upp. Okej. Gå för trappen, stegen. Nej. Sen går jag upp. En M16S rifle. Nästa scen. How many others? The legend returns. The legend needs to piss, Heffa. Who's she? She was a journalist who dared call Anton fascista. Now she's an outcast, a slave for his paradise. And she's not the only one, Danny. If it's taken. Jajamän! Regel nummer 11. For gorilla is making not what you have, influence the chaos with everything you got, Young Cortez. Resolver. Time you learn about resolver, Danny. I was 6 when I rigged my first bike with a chainsaw motor. Mm-hmm. The blockade means I have to resolver every day, Juan. Nah, that's survival. For a gorilla. It isn't just making do with what you have. Come med dig. It's inflicting chaos. Nej, gå och lägg dig, Marcus. With everything you got. Inte till dig, sa jag. Jo, gå och lägg dig, säger vi. Ej. A guerrilla's best weapon is the benchmark. Take a crack at those weapons. No offense, but your battle rifle is a little basic. Rule number 9.
always use the right tool for the right job. Sometimes I lie awake at night asking myself, one. Excellent, Danny. Now you can pop enemy flesh like a ripe watermelon. Okay? Jajamän! Let's look at your other. Det är bra. Marcus behöver lära sig vattenmelon. Let's say your target remembers where these rounds fly straight and true and go through Kevlar like shit. Nice! Now you can use a supply of high velocity work pipes. Let's look at your attachments. Try to make your very first suppressor. This will turn a bang into a bang. Ooh. So easy that was. Now you can silently headshot your enemies like a real asshole. The Wrench is your friend, Danny. Ja, precis. Det är som Dead Rising, när du kan göra om vapen till ett helt hur som helst. Damn. Ja. Making shit is addictive. Sidearm. Finns det något här kan du göra? Nej, det var det. Cool. Okej, men jag behöver mer power. Mats, nej. Okej, kanske inte så mycket mer. Ja. Okej, det är bra. With that workbench, you can build a new Yara. Ja, det är business. Unicorn, woohoo! Ja, ja men. Okej, lite på scenen. Ja, ja men. Till material för militära supply drops för att få mer jag. Hunt enemy to trade meat for material. Yes. Hey. Yeah. Stay strong. Jag hade nog dödat en gris innan. Eller finns som helst. Feel like taking Bobo for a walk? Ja, vi kan gå en promenad, som jag kan säga. Danny, I've got big plans for you. Do or die. First, I need you to get a thing for me. Rules 11. I hear you ask, one, what is this thing you need? Jag kommer, just nu, nästa upp jag ska köra en här uppdrag som vi måste klara innan vi kan köra på också, så du vet vad. Du märker, för nästa uppdrag kommer vara den här snubben som du just nu pratar, som du följer med honom. Ja, Johan, han kommer ge dig en uppdrag som heter Do or Die, och det är den uppdrag som du måste klara innan du kan köra på. Ja. Så att jag väntar på det tills du. Efter du har kräftat din vapen så kommer du få det uppdraget. Ja, du har gjort det. Ja. Jaha. Så jag väntar på det. Nu är det. Där var ju workspinch. Är det kontrolljävel? Där. Prime waypoint. Jajamän, home. Oh jajamän, och nu är vi där. Jajamän, hur kommer Marcus gå ikväll? Nej. Workbench. Harmonia. Tokoloro Ridge. Jajamän. Oh jajamän. Feel like taking Wapo for a walk? Nej. Jag tänker inte gå med bil med dig. En suppressor. Vad ser vi alla? Vi har tagit kompressor med dig, Marcus. Hon är skadad, ja. Krokodil, haha. Nu är jag bara för en workbench. Jajamän, nu. Jag är klart dina vapenuppgraderingar som ser till mig när du ska ju. När du ska prata med honom igen. Innan du pratar med honom så ska vi prata samma lag. Ready? Nej, jag är inte redo! Marcus är inte redo! No. Nej. Du or die. Oh, yeah. Will be my greatest work. Alltså inget mer jag kan göra här på uppgraderingen. Nej. Jag får döda på två. Ja. Nej. Jag har inget mer vapen precis nu. Mm.
Så, nu är jag färdig med workbenchen. Mm-hmm. 100% klar, eller? Ja, det tror jag ska kolla nytt sen. Ooh, warping. Danny, I've got big plans for you. I need you to get a thing for me. Ja, han, vi ska ge honom en sak. I hear you ask, one, what is this thing you need? Det var då. All you need to know is don't try to ja, eat det vi ska köra. It, talk to it, or put it in your pants. Jag accepterar plötsligt så fort du... But one, I hear you ask, where jag is this thing you need? Det. Head for the radio tower and follow the trail. Silver! It'll take you to an abandoned camp on the east side of the island. I can mark it on your map. You'll meet my contact there. She'll hook you up. And Danny, you pull this off, I'm gonna give you something for pulling me from the bottle. Ska du prata med han hattgubben igen? Vi kan prata, men innan du klickar på acceptera och track så gör vi det samtidigt, ja. I get the fuck out of here. Ja, accept and track. Ja, redo. Do or die. Den uppdrag vi måste klara först innan vi kör co-op, så efter vi klart det så ska jag märka så jag går igenom co-op nästa del, så ni vet. Ja! Ja, ett, två, klicka! Woohoo! Smoking a cigar on Sunday. Vart ska vi? Okej. Okay. Jävligt. Jävligt långt! 1200 meter ungefär. Ish. Ja. Det är en mil, säger vi. Ja, kan man bada? Nej, då lägg det. Jag simmar. I need to get to the radio tower, Johnson mentioned. Okej, okay. Radio. Tornet tydligen. Och det är vi gör. 500 meter! 500 meter kvar. Eller hur? Nej, ska. Det var bra. Ja, det är jag. Se. Finns det grejer här som man kan plocka lite? Det gör vi sen. Vi ska se för uppdrag klart. Yes. Kan man rida? Juhu! Man kan rida häst! Woohoo! Shit. Hur fan ska du kan rida häst? Fråga inte mig. Jag gör nu. Woohoo! Woohoo! Ja. Det går snabbare med att rida häst, vet. Ja. Woohoo! Ja, hej på dig. Jag tänker inte skjuta på er, men det kommer vara onödigt. Jo! Helt onödigt. Jag måste även... Åh, traktor! Au! Jävla traktor kör på min häst! Jävla traktor, men... Jävla gubbjävel! Hej! Fasiken, han körde traktor på min häst! Fasiken! Ja, vilken tid körde du redo på då? Höger, vänster eller rakt för i mitten? Ja, det är höger. Så att han körde bara mitten och bara körde på mig bara. Fasiken. Ja. Jädra, jag är idiot. Typiskt bönder. Nej. Nej. Jag bara kör på alla som rider häst. Fasiken. Idéa! Ja, kan du också rida häst nu eller? Ja, jag är 200 meter från det där. Checkpoint! Bara 200 meter från det. Ja! Nej, lägg det. Men jag är ju där! Nej, så fort går det inte. Nej, förlåt, 170 meter. Jag är fortfarande för nära. Nu är vi i Atenen. Si, I've been through enough of them in Esperanza. Körde du bil eller vad fan gör du? Jag är red! Inte när vi klockar på en traktor. Ja! Watch out the roads, okej. Okay. The gorilla vehicle will be able to watch the checkpoints, it's capture. Det är bra att hitta en checkpoint. This area is off limits. Nej, då lägg det. Inget förbjudet att köra hit. Jag vill ju rädda häst. Woohoo! Move it! Move it! Upp här! Vad ska jag göra här? Uppe. Fråga inte mig. Öppna en låda. Ammo! Skor.
Penis! Nej! Jaha, jag ska bara öppna lådan. Ah, fasiken! Precis. I found the tower. Ska jag fortsätta hit? Find the guerrilla path and follow it to my contact. Si. Hålla va! Fan! Jädra. Skönt då. Lika inte begäres. Har du varit i tornet eller vadå? Ja, jag har varit i tornet och nu är... Jag ska upp på ett... upp över en klippa som ska upp i lite upp i sten. Mhm, det ser man. Oh, det är just det. Woho! Nej, där. Nu är jag i ett husområde. Ett husområde, vet jag inte. Nu ska jag prata med någon som heter... Prata med någon som heter Razia. Eller vad heter det? Och så röker. Ska jag klicka att jag ska prata med eller vad? Du kan prata, ja. My name is Raisa, and I'm going to be helping you steal shit from Castillo today. Are you going to tell me what I'm stealing? Depleted uranium. Perdon, I thought you just said uranium. You heard me. Look, all I know is I burned my last contact in the army tracking it down for Juan. You ex-military? Isn't everybody? Okay. No. Just show me where it is. First, you take this parachute. Trust me, it can save your life. Ja, now I'll take you to the old Spanish fort. They've got a lot of knife. Nu ska... Fallskärm, yay. Ja. Nu följer jag efter henne. Nej, gör inte. Conscript or volunteer? Conscript. My number came up, so I did my time. You? Volunteer. Vad ska jag upp? Nej, är det det jag tror du ska... Jag ska upp i? Serve my country. Found ja, vi har fallskärm så att det är någonting vi ska ramla. Ja. Eller hoppa. So now you're a traitor. Ooh, det där kommer bli jobbigt. There's a guard posted at the watchtower ahead. He's going to let us use it to scout out the fort. He can also give us useful info. What does he want from us? One, not to get his ass shot. So keep your gun holstered or he'll open fire. Two, a little bribe to these double agents will get us military intel. Nu ska vi... Right. No weapons. Pesos ready. Jaha. Holds the weapon, bribing, double agents, hold the weapon, okay? So, princip. Försök inte skjuta. There he is. Hope we got some pesos on him. Ja, om du kan... What's up? Okay, check this out. Here's where you can find some weapons around here. Gracias. Thank whatever you. You and Raisa are about to do, I don't want to be around for it. Det är bra. Stick här, bro. Du fick mina pengar. Så... Everyone's got their price. I think the soldiers are fanatic. Some are just trying to feed their families. Just remember to put the guns away before you approach. En hel del. Fasigen, klättra! Collect parts. Nej, ska jag upp hit? Nej! Warfare. Nu blir jag rädd. Vad fan skulle jag göra här? Skriga nu. Use your phone to scout out enemy soldiers. Nu steg jag! Fasiken, nu blir jag rädd. Juan's already giving you his right tool for the right job, doc. Okej, så take out your phone to, för att fota och få lite bättre sikt. Okej. Okay. Se hur läget ser ut. Okej. Okay. Nu zoomar jag ut och in. Jag tänkte där. Okej, vakt där. There's the officer in charge. Alvarez has the key to the armory. Careful, Danny. He's higher rank. Yeah. In Castillo's army, that means he's better trained, quicker with the trigger, and a tough motherfucker. Okay. Vad vet man där? Jag har ingen mer där. This fort is the most protected base on the island. These soldiers have been issued with body armor and helmets. Nothing armor-piercing rounds can't handle.
Use the workbench if you need to craft some, and then go snatch that uranium, Danny. Okay. That parachute I gave you could come in handy. Don't drop into the window. Nej, jag vet inte använda min skärm. Det är lite mer killed. Jag gillar hur jag läker att jag bänder min finger tillbaka. Yep. I have to interfere with armor to get to it. Okay. På princip så kan jag gå in och skjuta eller så kan jag bara smyga in. Press passing. Better watch myself here. Det var inte meningen! Oh, over there. Oh, no. Jag tänkte, fasiken! Skjut inte min krokodil! Nej, ta inte sköld på det. Fasiken, det var inte meningen. Jag tänker sviga, men jag tänker You mean this wasn't everybody? Lammet! Jävla Marcus! Ah! Jag brinner! Jag brinner! Var är han? Jag brinner, Marcus! Och varför brinner du? Ja, det märker du. Vad gör du? Smyger du in i tornet eller vad? Ja, jag är snart där. Ja, jag trodde du var där. Ja, oh, inte flashbang. Jag ser ingenting. Fasen. You boys down. Nej, min krokodil är nere. Fasen. Hur vågar ni skjuta min krokodil? Han är värdefull. Vad fan är den där jädra personen? Sluta kasta eld! Eld, vad pratar du om? Ja, det kommer märka. Fasiken! Jag vet inte vad du har med dig. Found the armory. Uranium is inside. Locked. Fan, vad nyckel. Ja, men vad är han då? Eller vad fan? Jädra skit! Det var inte meningen. Jag tänkte smyga. Jädra eld! Va? Sikar, har inget bättre att göra än att kasta eld? Vad fan är personen? Jag måste ha nyckel, vad fan är han? The key. You should get me Juan's uranium. Jaha, jag gick förbi, okej. Okay. Han är en fan, sluta sig bomben på mig! The uranium. The uranium. Woho! Got your fucking uranium, Juan! Then get your ass back to me! Next time they're better. One. You ammo. Hello. Nej, min krokodil. Nu är vi hjälp. Break him. Oh, finns även. Medicin är bra att ha.
Kul här inne! Jag ska köra. Hej då! Men jag kan köra. Där är bera, app, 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 app. Här är bera, app, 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 app. Still want to know what he's going to do with it. If I know Juan, you're... Ska vi gå i rätt håll, eller? Ja, på något sätt. I'm about to get a fucked up surprise. See you back at this place has a stash room. Nej! Ja, just det, jag kom på. Fan. Din jävel! Förstör min bil! Au! Au! Dra inte ner mig, jävla. Au. Shit. Mediciner! Vadå mediciner? Är du mediciner, vad säger du? Nej, ut från bilen. Jag behöver bilen. Jag ska ta det. Just don't hurt anyone. Jo, alltid. Jag ska köra på Marcus. Woho! Vad fasiken, de... Det var ju vägen. De får inte springa mitt på vägen när jag kör. Ska jag ut någonstans? Gör det bra eller? Ja, tror det. Nej, tror jag man på kyrkan. Du då? Jag är på väg tillbaka till campus. Ja. Nämen! Fan, ska de inte lära sig de här jädra? Sluta skjut på mig! Okej, det var riktigt kämpigt där, men ska det vara. Nej, jag kan inte lämna min krokodil! Nej, det hoppas jag inte du gör. En fråga! Vadå? Kan man ha med krokodil när man åker bil, eller vad? Nej, men han kommer att teleportera bara så. Jag tycker det är så tråkigt att lämna honom. Lämna honom gör du inte. Han kommer att teleportera sig bara till dig. Vad bra. Yippie! Så! Vad gör du? Fråga inte. Du frågar mig. This is the Soberdani. Depleted uranium. Depleted uranium. These sexy byproducts of nuclear enrichment behind in the 80s. Yankees use it for tank armor and bullets. Crazy assholes. Sounds dangerous. You'll be a fucking superhero, Danny. Lita and I used to sneak these into the orphanage. Essential reading while waiting to fuck up convoys in the mud. A guerrilla must be a sponge for inspiration. Okay, what the hell is this? This is a Supremo. Supremo, okay. Supremo weapon, eller vad? Looks like a rocket launcher. See,
She does that too. One more thing. Mm-hmm. I want you to meet Tostador. Ooh, flamethrower. Like El Castellan. I like how you resolve, Juan. So do I. Så jag Marcus också, ja. Precis. Vadå nu? Jag sa ju det, när du gör det. Hej. Supremos are like a good lover. Supremo. Are you just hungry, Juan? Yes, but I'm talking about layers, Danny. Head to the workbench and I'll show you. Alright. Use the workbench. Supremos are just simple tools of destruction. Let's take a look at that Supremo. Supremo, vad är det för något? Är det typ som en jädra? A special ingredient that makes this all happen. Pick a gadget, Danny. This is a safe space. There's no wrong answer here. Excellent. Now go talk to Clara. Time to give that Supremo a workout. Nej, väl. Hur är det rätt nu, eller? Gadget. Finns på den så kan man byta, okej. Okay. Operation är klar. Do or die. Uppdrag klar. Clara. Time to put that Supremo to use, guerrilla. Okej. Och hur använder Supremo? Open the weapon, select gadget, throw the equipped gadget. Okej. You really think we can throw that blockade? Nej, kör jag. What do I look like? Just, åh. Hur visste jag det där? Tror inte mig. Co-op är ännu tillgänglig. Play with a friend, a sec, vänner för en mer reward. Yay! Ja. Kan du vänta på dig, Marcus? Ja, jag vet. Vänta, du väntar nästan alltid på mig, eller? Nej. Vi ska prata ännu med Clara. Men först ska vi koppla oss. The co-op in the car. Nej, ramlade det jävla skit. Så. Nu lämnar han tillbaks väskan. Nej. Ja. Got a job for me. Du har alltid ett jobb för mig, Mrs. Bingo. This will work. As long as they don't kill each other. Let's see here. Och hur joinar man friend då? Där. It's friends with friend. Okej, okay, så man klickar där. It's friends with friends. Spela med en vän. Be a partner. Spela med en vän. Ja, just det, jag har inte det på. Det tar vi sen. Ja. Nu är det väldigt Ubisoft. Häftigt. We need to talk. Okay. Vi behöver prata. Tuas. Tostador. Häftigt. Premaniotor. Ja, häftigt. Alltid bra med väska med någon workbench. Good. You're nu here. Nu ska vi... Got a job for you. Nej, gå inte, krokodil. Måste du fortsätta där? Nej. Julio is not going to like this. Is that a cure or not? Nej. So... We need to talk. Operation complete. Do or die. Färdigt. Ja. Outcasts won't last long in that camp. Yeah, man, ha. Good. Open the hold waypoint 12 and select gadget. Så länge i alla fall så ska jag avsluta min del. Vi kommer ses i del nummer 2 den här gången på Call of Duty Marcus. Så att ses då. Ja. Hej. Lycka till. Alla måste dansa.